Man ska lägga väck här då. Så att det inte blir så stora armhålen. Kommer ni i semester-mode nu? Ja. Hur gör du då, Gunnel, för att komma i semester-mode? Inte. Jo, nu ska ner och titta om Pedro är kvar. Du, han skiter totalt. Vem är Pedro? Maritta bor där hon. En liten spanjor. Så det har blivit rajtan tajtan för Maritta, alltså i Spanien? Ja. Ja, det har det. Ja, det har jag sett. Ja, jag har jukat tillbaka så här, ja. Ja, det gjorde du. Ja, det ska bli så gott med sangria och pepparstek. Nere hos de killarna. Och kocken han skrev på tallriken en gång med ketchup, I love you. Ska vi dansa? Nej, jag blir ju ruven. Ja, men det-